Hej och välkommen till min kanal och en ny video. Idag tänkte jag öppna paket tillsammans med er. Jag har fått hem många olika roliga paket, massor med härliga produkter som jag har lust att visa för er. Som du är nyfiken så stanna kvar. Tänker att vi tar och startar med en av de roligaste paketen enligt mig idag. Det här kommer från Depend. Ganska stor kartong för ni ska få se innehållet. Det som är i det här paketet är nämligen jätteroligt tycker jag. Så här ser det ut. Det är Depend och deras startkit. Deras Gel IQ New Evoled Technology. Det här är alltså en liten lampa här i, en sån här UV-lampa som man kan göra gelack hemma, och det är det som jag har gjort. Jag har matchat min topp också. Det här är helt otroligt smidigt. Jag har inte testat gelack tidigare, och när jag målar naglarna hemma så brukar jag vara lite så här smått oförsiktig. Här ska man gärna vara lite mer försiktig och se till att man inte målar färg utanför naglarna, liksom på huden. Men så länge man bara är lite noggrann, målar innanför, så går det här jättefort och blir så snyggt. Det är väldigt mycket glans. Jag hoppas att ni kan se i kameran hur fint det är. I verkligheten så är det i alla fall jättefint, det är glansigt. Blev så jämnt, fint, snyggt. Så det som man köper då, det är det här startkittet som liksom har, ja men det är sån här rengöring som man använder till att starta med för att rengöra naglarna. Sen så har man ett baslack. Sen så köper man färgerna separat så man kan välja vilken färg man vill ha på naglarna. Sen så går man över med topplacket och sen en annan rengöring som ger ännu mer glans. Och så är det som sagt en jätteliten UV-lampa här i. Då går på bara några sekunder. Så att, verkligen ett hett tips. Den är dessutom på 25% rabatt. Och idag i sista dagen som den är på 25% rabatt så går det att spana in den. Jättebra pris. Jag menar, att göra gelack på salong är ju väldigt, väldigt dyrt. Och här kan du göra väldigt många behandlingar hemma. Och så bara köper du den färg som du önskar till. Så det är ju super smidigt. Så jag ska säga det, just nu så kostar den här 374 kronor med UV-lampan, alla de här startkitet som man behöver. Och sen så de här själva färgerna då, de tror jag kostar 63-75 kronor. Så superbra pris med tanke på att man kan göra det här då hur många gånger som helst. Och den här färgen sitter i två veckor, så det är verkligen ett hett tips. Men jag ska visa här då vad jag har fått med. Här är alltså massor av olika nyanser av det här gellacket så att jag ska kunna variera. Och så är det även olika typer av rengöring. För att om man sen då vill ta bort det här naglacket så är det en speciell form av rengöring som behövs. De har olika tips för hur man ska göra det här. Jag har inte testat det själv än så jag kan inte säga så mycket om det. Tyvärr, jag vet bara att det var jättelätt i alla fall att få det här fina resultatet. Så jag är supernöjd. Så nu har jag alltså fint nagellack. Det känns som att mina naglar liksom blir fastare och hårdare och jag kommer se ut så här i två veckor. Så det är ju super smidigt. Så det här paketet var ju helt otroligt roligt. Jag har väldigt många olika färger, annars kostar de bara 64 kronor styck nu. Annars fullt pris, ska se om det står. Ska gå in bara och kolla. Precis, fullt pris är 85 kronor för en färg och det tycker jag ändå är väldigt bra. Det är ju liksom, men om man ser på väldigt många andra nagellack så kostar de mer. Då är det inte ens ett gellack. Så ja, hett tips. Sista dagen på rea idag alltså. Sen så har jag fått ett litet paket här. Jag var nämligen på ett event förut med Ilia Beauty. Och så fick jag påfyll på några produkter som inte fanns i min... Ja, den ena fanns inte inne och den andra fanns inte i min färg. Den första är deras Super Serum Skin Tint med SPF 30. Det här är då en basprodukt som ska ge ett väldigt naturligt resultat. Så den har en lätt täckning, superfresh. Så här på sommaren framförallt, så här ser den ut. Jag vet inte alls hur den här färgen är. För att jag, alltså det fanns så himla många färger, det är ju väldigt, väldigt bra. Men därför så blir det lite svårt att veta. Men jag tror att den här faktiskt kan passa mig bra. Så jag kommer definitivt testa den snart i alla fall. Den här såg helt otroligt fin ut på. Det var nämligen en make-up-artist på plats som sminkade en tjej med bland annat den här produkten. Nu hade den här modellen såklart helt felfri hy, men jättefint på henne. Jag gillar som sagt lite mindre täckning, speciellt så här på sommaren. Så den ska jag testa snart. Och sen så, det som de inte hade inne då, deras Limitless Lash Mascara. Det som är lite roligt nu, det är att jag har kommit fram till att jag har två av den här mascaran hemma redan. Jag fick en mini, fick jag i något här litet kit. Jag tror att jag handlade för ett visst belopp på Kalt Buta eller vad det var. Så fick man en goodie bag och då fick jag den i mini. Sen så glömde jag bort det, så jag köpte den i mini nyss från Sephora. För att jag ville så gärna testa den här, för alla sätt den är helt otroligt bra. Jag förstår vad de menar, den är i väldigt fin längd och separation. Så ja, den från Sephora som jag köpt själv, den ska jag definitivt lämna igen. För att tre mascaror är ju jättedumt. Jag var lite för snabb kanske på att köpa den.
Men mascaran är bra och den här har jag ju liksom hört väldigt mycket bra om. Den såg så fin ut på den här tjejen då, så den kommer jag testa inom kort. Då har vi den här beställningen då från Sephora som jag nämnde. Nu har jag ju avslöjat mig själv lite grann, för det som jag gjorde var alltså att jag köpte en mini av den här mascaran från Ilia. Så den får jag ta och retinera. Sen så köpte jag också en parfym, väldigt ovanligt för att vara mig. Det här är Hugo Boss och deras Descent Private Accord. Så jag ska ta och läsa lite grann om den här. Jag vet ju att folk har pratat jättegott om den här. Jag tror att det är så här choklad, tonkebönor och vanilj eller någonting. Jag ska ta och kolla lite fort mer vad som står om deras doftnoter helt enkelt. Eller den här parfymens doftnoter. Precis, det var lite som jag trodde. Att det är apelsin som toppnot. Sen är det kaffe och så basnoter, kakao och tonkebönor. Så den ska vara väldigt varm och mysig. Ska tydligen sitta bra. Folk tycker den är väldigt, väldigt prisvärd. Så ja, har hört väldigt mycket bra recensioner om den. Många ser till deras favorit. Så att den här ja, kommer ju verkligen testa alldeles strax. Jag brukar ju variera parfym ungefär från dag till dag. Jag tycker det är väldigt kul att liksom använda en doft beroende på vilket humör man är på, lite vad man ska göra, vilken årstid det är och sådana saker. Så det var min beställning från Sephora. Och så har jag fått ett litet utskick här med produkter från Evolve Beauty, som är ett organiskt företag som ni kan se här på namnet. Och då är det två stycken nyheter här. Det är deras då både shampoo och balsam som heter Monoi Rescue, som ska vara speciellt anpassat för torrt och skadat hår och även färgat hår. Och det är, ja, det är verkligen mitt hår. Jag färgar det, eller jag bleker det till och med, vilket är ännu värre. Det sliter ännu mer på håret. Mitt är generellt sett lite torrt. Så det här ska innehålla en del proteiner och näring. Och jag tror väl också att det ska vara en del fukt. Så ja, jag kommer verkligen testa det här snart. Förhoppningsvis blir det ett väldigt fint resultat. Sen så har jag ett litet utskick här från Set & Sally. De har väldigt många spännande märken, många riktigt bra märken där man liksom fokuserar väldigt mycket på forskning. Först så fick jag alltså tre små prover här. Det här är allt från märket Mesostetic eller någonting, så svårt att uttala. Och då är det en rengöring, det är en kräm för de med känslig hud och så är det solskydd SPF 50+. Och sen så har vi liksom huvudprodukten här, det är en produkt som är full size. Det är deras Skin Balance Sensitive Skin Solutions. Det här är då ett koncentrat som ska lugna känslig hud. Jag har en viss tendens att få liksom lite rodnader i ansiktet, ofta lite röd så här på sidan av ansiktet, på sidan av kinderna. Och den här ska då, ja, som sagt, hjälpa till och dämpa de här rodnaderna, göra att man liksom, att huden känns mindre irriterad, mindre stram eller liknande vad man än har för typ av liksom symptom på sin känsliga hud. Så jag ska verkligen börja använda den här regelbundet för att försöka se liksom skillnaden. Så jag tänkte att jag ska ta förebild och efterbild och se vilket resultat jag kan få. Det här märket i alla fall, som man knappt kan uttala, har jag hört helt otroligt mycket gott om. Jag har inte testat någon produkt än, så jag är jätteglad för att testa det här nu. Så ja, det kommer komma en recension högst antagligen på det här koncentratet. Så jag har ytterligare ett litet paket här från märket SkinRx och en nyhet som de har släppt. Deras nyhet, det är ett solskydd som heter så mycket som Made Zero Cream Waterfall Sun Up Plus SPF 50+. Ska passa alla hudtyper och kännas väldigt behaglig på, det är det som står. Så att ja, det är superbra, ska vi se här. Precis, väldigt lätt, ska ge fukt, absorberas fort och smidigt, kännas väldigt mjuk på huden. Solskydd är ju toppen, något som jag använder varje dag. Speciellt på sommaren så är jag extra liksom noggrann med att återapplicera regelbundet. Så den här kommer verkligen komma till användning nu med en gång. Så kul nyhet, jag gillar verkligen SkinRx och deras hudvård i övrigt. Så att solskyddet har jag också höga förväntningar på. Så vi har ett sista stort och tungt paket här från Bangerhead. Och jag skyller på Felicia Averklev. Hon har en video, en ganska så ny video, där hon visar hur hon stylar sitt hår. Hon har alltid väldigt fin volym och liksom lite så här naturligt fint svall, eller så här, ja, men lite vågor i håret och mycket volym. Och det som hon visar att hon använder, det är den här. Det är L'Oreal och deras Steam Pod. Det är som en form av plattång slash locktång. Man har, det är liksom vatten som man har i, och det här varma vattnet och ångan ska liksom stima håret, och ska man väldigt enkelt kunna få
formare och stylare och få väldigt liksom. Men det ska inte heller slita på håret och man ska kunna få massa fina resultat hon, när hon stylar det, så håret liksom blir väldigt väldigt liksom fint, platt och glansigt här, men så mycket volym och så de här fina naturliga svallen eller vågorna ner till. Så jag ska verkligen försöka kopiera hennes teknik och se vad jag kan få för resultat av det. Men ja, jag är super super spänd på den här produkten och hoppas att jag också kan få till en fin frisyr. För det såg väldigt så här, alltså jättevackert, men inte som att man har lagt ner allt för mycket tid och energi, om ni förstår. Så det är liksom något som passar när man bara vill vara lite lite fräschare, men inte se allt för hårt stylad ut. Som att man inte har stått liksom i 3 timmar och fixat håret, utan som att man bara vaknar som hår som en Hollywoodstjärna liksom. Så det var alla paket och alla produkter för den här gången. Det kommer snart komma ytterligare en unboxing-video, för att jag har många paket som är på väg. Väldigt mycket spännande att testa framöver. Det kommer komma fler videos där jag testar de här produkterna och recenserar dem på min kanal. Så håll utkik och så hoppas jag att vi ses igen. Hejdå!